Reklamen. Vill du ha en egen friskola? Just nu säljs tillståndet för en sån på Blocket. Det återstår bara att fixa lokaler och lärare. Vilken jävla räddning förresten. Isolyckor, okej. Gå på första. Ja. Jenny, kan inte lägga upp lyssning på mig i studion? För då går det in i programledars mick och så får jag återgång. Hej, Jenny. Annars har mig snäckan inte i studion. Ja, hej. Ja, du är bra. Vi hör varandra. Ja, bra, jag hör dig. Lysande. Mm. Är det reklam nu, eller? Nu är det 3 minuter reklam ytterligare. En kandidat som vinner South Carolina brukar också vinna nomineringen, och det är förmodligen över efter South Carolina eller kanske Florida veckan därefter. Inget är klart innan det är klart, men det republikanska etablissemanget vill uppenbarligen ha Romney.
fortsätter nyhetstimmen med att berätta att polisen i Thailand har hittat över 4 ton kemikalier som kan användas för att tillverka sprängladdningar.